Industrial Sweden som tidigare var Överumsbruk har levererat plogar från den svenska Överumsfabriken sedan 1850. Och från och med nu så kommer vi då leverera New Holland plogar. I det här fallet ser ni en PHV framför mig. Och den har då fördelarna att den vid insvängning så har den väldigt få rörliga delar när man vänder plogen. Och vi har också standardlagningar, smorda, som gör att de får en väldigt lång livslängd och klarar lång användning. Här har vi då kommit till att titta på den nya plogkroppen XLD som har de fördelarna att den har möjlighet att plöja vidare fåror med samma goda resultat och sluten plöjning. Den ger också dig en bredare fåra att köra i så du kan använda 7-10 däck. Och du har också ger den fina möjligheten att den plöjer bättre upp för backen. New Hollands tiltbreddssystem har ledtappen på rätt position vilket gör att du får kraften gå rakt in i ramen och inte komma ut i systemet för tiltbreddsjustering. Där ser ni att vi är i framdelen där vi har den hydrauliska inställningen till första komponenten följer med när man ställer om alla de övriga på pluggen. Vi har samtidigt här den hydrauliska stenhuslösningen som följer alla New Holland-pluggar. Den har en individuell ackumulator för varje komponent med möjlighet att ha ett högre tryck på första komponenten jämfört med de bakre på pluggen.